idag seglar vi från IJmuiden ner till Zeebrügge. Vi har ungefär 20 knop ifrån, vad blir det, nordost. Vi har slingrig slör ner i Engelska kanalen. Och som synes har vi fullt ställ idag. Båten går jättemjukt och fint. Och det stora taget en härlig segling. Carina har dock blivit sjösjuk som vanligt efter en halvtimme med sitt nonogram, så gick hon och la sig. Forsar på bra i 7 knop. Tyvärr har vi lite ström emot oss, så att vi gör väl inte mer än 6,5 knop över grund. Var Carina är. Här är vi på ner mot Rotterdam här uppe. Och här är såna här trafikseparationszoner som vi inte ska köra in i. Vi ska heller inte köra de här fartygslederna som vi markerar med pilar. Utan vi måste hålla oss på det här andra området. Så vi ska gå ner så runt den waypointen. Och sen bort så. Förbi infarten till Rotterdam. Och sen ner förbi de sista frisiska öarna här i Holland. Och sen här ligger Zeebrügge. Och då är vi i Belgien. Här är de sista kakorna som svärmor bakade, förutom de som ligger i frysen såklart. Fin vind nu. Runt 20 knop. Ska det bli kålsoppa? Är det inte kummin eller vad man kan ha i också? Jo. Kok lite vatten här. Så, då ska det få koka. Nu har vinden tagit styrsa motorn. Och
kålsoppan har kokt 10 minuter. IKEA ziplockpåsar till nästan allting. Ja, det är superbra. Vi kollar soppan. Det luktar gott. Så då. Vad tyckte du? Det var jättegott. Ja. Bra. Se hur det ryker. Dumma hysteriskt. Den är helt suddig. Va? Nu har åskvädret dragit bort. Och efter det här dragit förbi så är det nästan ingen vind kvar. Det här är alltså utanför Rotterdam. Här ligger båtarna i ett ankringsområde. Och så finns det ett par sådana här områden till runt inloppet. Jag har flugattack just nu. Här sitter en som inte tycker om flugorna. Ändå är vi så långt ut att man inte ser land. Flugor överallt. Hela båten är full. Flugsanering. Ligger det döda flugor sedan Jonas var på jakt förut? Döda flugor överallt. Ja, vänta på rött eller på grönt ljus i Zeebrügge. Jag har precis passerat en liten front igen. Den här gången blev det vindskifte 180 grader ungefär. Det är tydligen några båtar som ska ut ur hamnen först innan vi får köra in. Här står Carina och kollar kartan. Väntar på att få grönt ljus. Port control, 71, single up, ready breakaway from 608, is your division. Well then, okay, now the Blander is leaving and now also leaving the LNG dock. Also proceeding out. There's one sailing yacht on the way in. Sally. Okay, thank you for information. I will keep eyes. Okay.
Måste vänta på en annan båt nu. Här har vi rött ljus. Vi ska cirkla här. Zeebrügge klockan 10. Vi har kommit hit för nästan en timme sen. Jag har väntat på flera båtar som skulle ut innan vi fick köra in. Och snart så ska vi komma en båt här bakom den här pirarmen. Vi har ju fått grönvitt, då kan vi snart köra in då. Nu har den snart passerat här. Nu tror jag vi kan smita bakom där. Fortfarande inte framme dit vi ska i Zeebrügge. Vi ska in där, det blir så rätt. Nästa hål, det är inte här utan nästa hål. Ja. Och sen tillbaka, så det måste vara bakom där. Ja, precis. Ja du. Jag tror vi ska in här någonstans, ja. De där stolparna. Mm. Titta, där är ju lite massa. Träd. De enda träden i hela hamnen. De satt vid gästhamnen. Och det här fågelkvitter. Det var in där borta. Så nu är det någon sluss där vid det röda, va? Där, ja. Du, det är mörkt åt det hållet nu. Ja, fast vi ska inte in direkt där. Där bort. Postkontroll, Delfis, Bonjour. Goedenavond, Sander 21, stuurboord. Actie 16.5. Daar kom je vroeg. 15 van de Tripoli. En de wind is in Zuid-Zuid-Zuid. Är det så här så är vi ganska långa. Ja, just det. Men ser ut i alla fall för ritningen att vara lite långa. Äntligen framme. Och så dags att bjuda Jonas på en ankarsnaps. I nästa avsnitt vandrar vi runt i det lugna Zeebrügge. Vi tvingas evakuera Sally. Vi besöker det vackra brygge. Där de säljer julpynt. Året runt. Och äter fantastiskt goda musslor.